Vi tre här ska göra ett litet reportage om klotter. Klotter finns nästan överallt i världen. Jag heter Nils Lundgren, programledare. Regissör är Pontus Ekeroth och filmare är Johannes Lod. Ja. Vi befinner oss på G-skolans kyrkogård, höll jag på att säga, men det är det inte. Nej, det är skolgård. Och den ligger i Helsingborg. Helsingborg ligger i Sverige. Sverige ligger i Europa och så vidare. Här har vi klotter. Klotter är sånt som ligister går och klottrar på väggarna. Ja, nu går vi vidare. Tycker du att klottret ska stoppas? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker graffiti är fint. Jag tycker det skulle vara mer graffiti. Ja, det tycker faktiskt jag också. Ja. Men klottret på väggarna som man går och sprayar. Ja, det beror på om du menar vanligt klotter. Ja. Eller om du menar graffiti. Ja, jag menar inte graffiti. Vanligt sådär klotter där man tar en penna och så ritar man några fula ord. Ofta så står det ju den och den älskar den och den. Ja. Och det tycker jag faktiskt är helt okej. Okay. Ja, det tycker jag faktiskt också. Men när det står fula ord som fuck you och sånt på väggarna. Ja, det är lite onödigt. Men det kan man ju inte stoppa. Men måste man ju stoppa allt klotter. Ja, det måste man. Det får man alltså ta med i beräkningen. Ja. Ja, som BSS, det tycker jag inte heller det ska stå. Nej, inte jag heller. Nej. Här står BSB. Det är bra att skriva BSB på väggarna. För det betyder bevara Sverige blandat. Alltså att man ska ta emot invandrare. Det är bra på ett sätt och dåligt på ett sätt. Ja, men för det mesta så står det BSS på väggarna. Och det betyder bevara Sverige svenskt. Och att man inte ska ha några invandrare. Kom nu så går vi vidare. Här klotter. Här kan man absolut inte se vad det står. Det står någonting med flogg och något sånt. Men det mesta är... Ja, det går inte att ta bort. Ja. Nu går vi vidare. Stan. Kom ett exemplar där det står BSS. Och det hör redan berätta vad det betyder. Ja, nu går vi vidare. Du behöver inte stänga av kameran. Kom här. Följ med. Vad står det här? Förlåt. Det ser ut som det är skrivet i blyertspenna. Det står du, mamma, du, drick. Helt olöst bort. Kom, häng med. Här är det mer klotter. Där står kiss. Det är nog ett popband eller något som heter det. Och sen så här under så står något som man inte kan läsa. Ja, häng med! Vi går vidare. Titta! Redan klotter! Här står tracker. Undrar vad det betyder. Ja, kom igen! Vi går vidare. Du kan nog stänga av kameran ett tag. Hej! Jo, här står det BSS. Men förut så stod det BSB. Det är såklart några ligister som har kommit och ändrat. Ja. Nu kan du stänga av kameran. Häng med! Hej igen allesammans. Här är mer klotter. Där står nog Sabrina tror jag. Oj, oj, oj. Ja, kom igen, vi går vidare. Kolla, kolla, kolla vilka ligistpersoner. Vänta lite. Titta här. En klirrad ruta. Det är såklart några ligister som har varit och klirrat. Vänta lite här, vi kan fråga. Hej, hej. Hej. Tycker du att klotter ska få finnas? Mina kompisar. Ja. Hej. Kom igen, häng med. Hej, hej. Jo, vi befinner oss inne i en trapp där det bor människor. Några ungar har varit så jävliga så att de har klottrat inne i trappen där det bor människor. Här står fuck you, public energy. Det står det. Och här står det en lite oläsbar text, men jag har lyckats tyda det. Fuck you. Det betyder beep. Okej, hos en brevbärare. Och nu ska vi fråga vad brevbärare tycker om klotter. Vad tycker du om klotter? Det är inte särskilt fint. Nej, det är inte särskilt fint. Så om bara titta här. Det är inte särskilt fint. Och ja, brevbärare tycker att klotter är mycket dumt, eller hur? Yes. Ja, då brevbärare tycker att klotter är mycket dumt. Ja, hej då brevbärare. Tack så mycket. Här är en fin staty. Den är fin. Men här är något som är mindre fin. Black, flash, two.
graffiti, men de har inte lyckats med mig. Graffiti ska vara fint med många färger. Häng med! Var folk förlärvar och förlärvar. Men ibland kan du vara ganska fint med klotter, som han sa förut. Graffiti och sånt. Titta här! På lyktstolpen, kom lite närmare. Zoom in, kolla. Överallt på den här lyktstolpen så är det ett klottrat och klottrat. Jo. Häng med. Kolla här. Kolla här. På den här. Micke och Kim står det. Jag älskar Jojke står där. Jocke. Sandra. 89. Ja, häng med. Oj, och vad står här? Där står kuk. Tänk vad folk kan hitta på ord. Kan du stänga av kameran? Hej! Jo, kolla här. Kameran. Kolla här. Här står hej! Annika och Helen. 90. Och här står väg. Jo, det betyder pip. Ja. Det är ett uttryck som Alex i vår klass använder ständigt. Titta här. Ett Hitlermärke. Ett hatkors. Det använder såna som tycker att invandrare är skit. Kolla här då. Det är ett bra märke. Det betyder fred på jorden. Strid utan vapen. Häng med. Håller på att inte göra folk en klotter. Vad tycker du om klotter? Klotter? Ja, det ser ju inte för bra ut. Det får man hålla med om. Nej, det gör inte det. Men graffiti är väl ganska bra. Ja, det är ju en annan sak. Det är ju en slags konst om man får säga. Ja, det är det. Eller vad tycker du? Ja, jag tycker att klotter på väggar och sånt inte ska få vara. Nej, det kostar ju pengar. Ja, det kostar pengar. Det gör det. Tack och hej. Ja, hej. Vårt reportage om klotter. Det här är antagligen sista stationen vi är på och filma. Kolla här i hissen. Titta vad klottrat det är. Man tror att man svimmar. Kolla här. Ska se om jag kan tyda något. Det kan jag faktiskt inte. Artist note grain. Det är alltså. Här står. If art is a crime of plats, drive me. Det förstår man. Mycket av. Ja, hej med. Nu är Bärlen tillbaka till skolan.